Hej! Den här filmen riktar sig till dig som är lärare och kommer besöka den här utställningen Rädd eller beredd med din klass. Jag heter Helene och har jobbat som producent för den här utställningen och ska bara lite kort gå igenom vad ni kommer kunna förvänta er. Det här är ju särskilt till för er som har elever med särskilda behov, så kan det vara lite bra att veta innan vad det är som kommer hända i utställningen. Utställningen är ju inte helt klar än. Den håller på att byggas just nu när det här spelas in, men jag tror ni kommer få en ganska bra bild av vad som kommer hända. Ett besök tar ungefär 45 minuter i utställningen. Det kommer ju vara en informatör från de frivilliga försvarsorganisationerna här inne med klassen. Med den ena halvan, medan den andra halvan av klassen kommer vara i klassrummet med en annan informatör från frivilliga försvarsorganisationerna. Och när man kommer ut hit då så tar besöket ungefär 45 minuter. De första 25 minuterna går åt till att gå runt på de fyra olika stationerna som jag kommer gå igenom här. Och sen kommer det finnas några minuter kvar för diskussion med den här informatören och plocka upp frågor som har uppstått under vägen. Man kommer alltså gå runt på fyra olika stationer. Och runt omkring de här så finns det texter som är kopplat till varje station. Och på dem finns en QR-kod som går att scanna där texten är inläst, särskilt för synsvaga eller om man av andra skäl vill lyssna på det istället för att läsa. Och samtidigt som man är här inne i utställningen så kommer en immersiv upplevelse av en kris att pågå samtidigt via de här fönstren. Och här vill vi ju såklart helst att det här ska vara hemligt eller en överraskning för eleverna så mycket som möjligt, att de inte ska vara riktigt beredda på det här. Men ni vet, känner ju era elever bäst, så är det någon som behöver förberedas på det här så är det här bra att känna till. För när man kommer in så kommer det vara lugnt väder här och under besöket så kommer det blåsa upp till storm. Och besöket kommer avslutas med att elen går ut här inne, så det kommer bli ganska mörkt. Och utanför här så är det orkan, bilar kommer komma flygandes och så vidare. Och det kommer också bli åskblixtar inne i utställningen också. Så om det finns några elever som ni tror kommer ha svårigheter med det här så är det bra att förbereda dem att det här kommer hända. Eller att man kanske väljer att gå ut innan man är färdig med sitt besök. Men stationerna då, fyra stycken. Den första heter Hjälpa. Och här kommer det vara en film och det kommer vara en bänk som man kan sitta på och enhandshörlurar som man kan lyssna med så här. Och här kommer man få möta fyra personer som har varit med om fyra olika kriser genom tiderna. Från andra världskriget fram till 2018. Och syftet är ju att man ska få en bild av hur man kan hjälpa till vid en kris. Och de här personerna har angripit kriserna på lite olika sätt. I den här stationen Värdera. Så kommer eleverna att få testa sin källtillit och källkritik. Det kommer börja med att de får använda den här vevradion där de ska få fram ett viktigt meddelande till allmänheten som de sen kommer använda i den här mobilen där det finns ett antal appar. Och efter det så kommer de få dela den källa som de tycker är mest trovärdig. Den här stationen kallas för Preppa och handlar om hemberedskap, alltså vad som är bra att ha hemma. Och det kommer finnas ett antal klossar på en hylla bakom mig. Och det är 30 föremål som är bra att ha hemma, så det finns inga rätt eller fel. Men eleverna får gemensamt diskutera vilka fem saker de tycker är allra viktigast. Och när de har kommit fram till det så kommer de få sätta in föremålet i en hylla bredvid mig här. Och när de har valt alla fem så kommer de få ett kvitto utskrivet på vad de har valt. Den sista stationen kallas för Agera och i den här stationen så får man känna på hur ens vardag skulle förändras om en kris uppstod. Det kommer vara i form av ett spel där man kommer att vakna upp hemma och elen, mobilnätet, allting är utslaget. Och sen kommer man få olika val till ställen man kan gå till. Och till det här är en karta kopplad som kommer lysa upp utifrån den väg de väljer. Och det var de fyra stationerna. Bra för er lärare att tänka på är att gruppen kommer delas upp i fyra grupper som går runt på de här stationerna. Så det kan vara bra att göra en gruppindelning innan så det blir enklare för informatören.
Och sen har vi ju ett digitalt läromaterial som går att använda både innan besöket i utställningen och efter. Och det här finns på rad- eller beredd.se.